el morado. ¿Quién? ¡Mamalo, qué amar! Please, back. Och FIFA sagt att du inte får dela ut mycket kort. Det är bra, Julle! Kom igen, Noah! En djup killar. Bra Malte, det syns!
släpper Jonathan. Jonathan, du måste göra det spelbart. Helt fort. Bort med bollen! Bort med bollen! Bort med bollen! Bort med bollen! Det är så svårt att gå på. Prata där du ja! Oj, den är farlig. Den är farlig. Hjälp, han är ju själv, det finns inte människa här. Det blir ju sådär. Det måste ju vara i spaletten att ner dem bara. Vänd upp, Albert. Eller Samuel i mitten. Det är snyggt. Ta djup och hjälp där. Hon plockade ett något fair play och något sånt där.
tror inte det. Passa bollen innan han tar den för dig. Och så lär du hem igen, Emil. Nu är det deras mål. Nu tror jag vet det. Hemåt! Låt bollen vara! Vänd om, Emil. Kom igen nu, killa! Oj, den där är farlig. Skjuts! Vakna nu, Avesta! Dra bollen! Spela andra kant! Rulla bollen nu, killa! Oj. Det är din mål där! Rädda John, rädda! Bra! Ja, jag hör det. Ja, det är bra! Det är små, det är små.
här, följ med upp här nu. Ni står ju och blåsar där nere. Ta lugnt, du själv. Precis på utsidan, så Albert kom in. Spela här! Kan ni inte använda armarna, domar? Jonathan! Kommer du att byta här? Snabbt ut på kanten upp. Lions börjar strax.
vila lite. Albert, kom och vila lite. Jag tar vinner köp på höger. Det är uppåt det. Albert! Det är inte bra att vinna, Maxi! Lag! Nej! Den får du! Inte ens samla upp den igen, för att... Nej! Ja, jävligt! Det är bra, Ted! Det är din, Amadeus!